Hej och välkomna till del 28 gällande mörkläggningen av Estonia-katastrofen. Jag får så mycket DM, mail, meddelande överallt och folk förstår fortfarande inte vad jag pratar om. Jag tänker börja från början. Vad är en mörkläggning och hur vet man om något är mörklagt? Det är så otroligt enkelt så att det är beklämmande att inse att befolkningen inte förstår vad en mörkläggning egentligen innefattar. Så här är det. Om ett brott, en katastrof eller vad det nu må vara, inte utreds i domstol, så är det på grund av en anledning. Det är för att det här brottet inte får utredas i domstol. Därav blir det då en mörkläggning, alltså en helt naturlig process. Får man inte utreda ett brott i domstol så är man tvungen att mörklägga både i det här fallet då orsaken till vad det är man mörklägger och i mitt fall då hanteringen av mörkläggningen. Så det jag pratar om handlar om hanteringen, inte orsaken till katastrofen. Folk skriver också till mig att jag säger att jag är rädd för att min pappa har blivit avrättad i samband med att någon kapade kommandobryggan. Med detta vill jag säga att det är vad jag tror. Jag säger också att jag vet inte om min pappa överhuvudtaget var med på båten eller färjan. Jag får inte säga båt heller. Utan fartyget då. Det klagar de också på att jag säger båt. Det är förbjudet att säga båt. Eftersom jag har en pappa som är sjökapten. Då måste jag säga fartyg eller färja. Med detta vill jag säga. Jag vet inte om min pappa var ombord på färjan natten när fartyget förliste. Jag vet inte detta på grund av att jag har aldrig fått hem min pappas kropp. Det är problemet. Och hur det kan vara så svårt att förstå är för mig helt sanslöst. Det är så här. När människor dör, försvinner och dör, betecknas dessa människor som saknade människor. Man är saknad enbart för att det finns ju ingen kropp. Hur svårt är det att förstå? Och finns det ingen kropp som man har fått rätt att begrava, så vet man ju inte om människan är död. I mitt fall har jag fått av min pappas arbetsplats, Sjöfartsverket, fått tagit del av att min pappa var ombord på MS Estonia natten när Estonia förliste. Min pappa är saknad och man befarar att han har omkommit. Det vill säga, Sjöfartsverket befarar att han är död. Jag befarar också att han är död och jag befarar att min pappa har blivit avrättad på kommandobryggan. Punkt slut. Där är min utgångspunkt. Och jag vill inte höra folk vara elaka och säga att är din farsa död eller är han inte? Jag vet inte det eftersom jag inte fått begrava hans kropp. Så är det. Nu är jag arg på det här för jag blir så trött på dumheten bland människor ute i Sverige. Använd hjärnan och tänk logiskt. Är man saknad så vet man ju inte om människan är död. I det här fallet så är det runt 1000 personer som är saknade. Ingen vet om de är döda eller vad som har hänt med dem. Så är själva utgångspunkten. Och då vill jag i det här kapitlet ta upp en del frågor vad gäller just en mörkläggning. Hur kan en mörkläggning fortgå i över 28 år? Vad behövs det för krafter i världen, i samhället, för att en mörkläggning ska kunna fortgå så fruktansvärt länge? Vi ska prata om opposition. Vi ska prata om kontrollerad opposition. Där har vi sanningen till hur en mörkläggning kan hålla i så här länge. I samband med det här nu när jag är så arg, det är för att jag såg på en jag såg Martin Stensö la ut en video igår. Och Martin Stensö har ju intervjuat mig flertal gånger. Han har lovat att hjälpa mig med Estonia-katastrofen. Jag tror han har gjort 13 delar om Estonia-katastrofen.
Igår går han ut med och säger att det finns inga anhöriga. Inga människor har dött, inga människor har överlevt. Katastrofen har antagligen inte ens inträffat. Då vill jag säga till Martin Stensö. Då vet du att min pappa var alltså inte ombord på färjan. Och min pappa är inte död. Min pappa lever alltså någon annanstans, tror Martin. Jag är inte anhörig. Jag har inte rätt att yttra mig. Då vill jag säga till Martin Stensö. Var är min pappa? Min pappa lämnade Stockholms hamn den 26 september 1994. Sedan dess har jag aldrig hört talas eller pratat med honom. Och jag vet inte var han är. Och jag vet inte om han är död. Jag vet ingenting. Och ändå säger Martin att jag finns inte. Jag är inte anhörig. Jag har inte förlorat min pappa, enligt Martin. Så Martin, var befinner sig min pappa idag? Martin Stensö är med i en folkrörelse som kallar sig Det Fria. Den här folkrörelsen har till uppgift att utbilda människor. Och den här folkrörelsen påstår att alla människor i världen är geofensade under många, många år. Det vill säga, alltså borde ju jag också då vara geofensad. Och då är sanningen så här. Min pappa åkte från Stockholm med ett fartyg som hette MS Estonia, vad jag vet, den 26 september 1994. Han kom aldrig hem igen. Och oavsett om min pappa var med på fartyget på vägen hem, om han blev avrättad på fartyget, han kanske inte gick ombord på båten utan han flydde någonstans. Han kanske blev dödad i Tallinn för han fick inte gå ombord på båten. Jag vet inte detta. Det är det här jag slåss för. Jag tror att min pappa är död, men jag vet inte det. För jag har inte begravt honom. Och förstår inte folk vad jag säger så kan jag bara beklaga. För det handlar om är ju att jag inte har begravt min pappa. Det är vad allt handlar om. Och därav vet jag inte om han är död. Jag tror alltså att han är död. Och jag har trott det i 28 år. Och det ber jag om ursäkt för. För sanningen kanske är att han inte är död. Men då säger jag igen till Martin Stensö. Som vet nu att alla människor som dödas i olika former av psykoser. De säger då att Estonia-katastrofen är en psykos. Vad tar alla de här människorna vägen? Alltså alla de här som dör då, både barn, tonåringar, mammor och papper, dör de inte då utan det är någon som plockar bort dem redan i Tallinns hamn då, 1000 pers. Vad tar de vägen? Är det så att de tvingas att aldrig mer få kontakta sina familjemedlemmar? Eller gör de det frivilligt för att de tycker det är kul? Vad menar Martin och Det Fria? Om allting är geofensan, var finns då de här alla döda människor? Som dör i samband då med vad de säger, olika psykoser. Det tycker jag är jättekonstigt. Så gärna om någon av er från Det Fria lyssnar på det här får ni gärna kontakta mig och berätta var min pappa befinner sig. Jag ber om ursäkt att jag blir så arg men det är så oerhört tragiskt att inse ondskan bland människor. Men jag förstår idag som har blivit utsatt av detta som kallas för kontrollera opposition under 3 års tid i olika varianter. Att det är så här det måste spelas för annars kan man inte mörklägga något i 28 år. Då hade sanningen kommit fram. Så de här människorna har sin uppgift i det här skådespelet och det är bara för mig att acceptera. Jag tänker att jag bryr mig inte längre. Jag krigar inte på internet. Jag krigar i verkligheten. Det vill säga med rättssystemet. Bland poliser, åklagare, justitiekansler. Ja, alla de människorna. Jag krigar inte med Martin eller Thomas Jutanerv. Eller Ole Dammegård eller Stefan Torssell. De får kriga på nätet. Jag krigar i verkligheten. Så jag bryr mig egentligen inte om vad de säger. De tror att jag är spion, de tror att jag aldrig haft någon pappa, de tror att min pappa är begravd och de tror att jag ljuger om allting. Och låt dem tro det, det är dem det är synd om. Jag slåss i verkligheten och jag kommer fortsätta med det. Så nu börjar jag med mitt ärende igen då. Då ska vi prata om också
målsägande. Det förstår jag också att folk inte riktigt vet vad det är. Då tittar vi då, har jag lagt och orange då på det som det gäller. Målsägande är den mot vilken brott det är begånget eller som därav blivit förnärmad eller lidit skada. I mitt fall så är då Estonia-katastrofen enligt då polisen en brottslig händelse som gjorde att min pappa miste sitt liv. Enligt svenska staten är brottet begått av ett bogvisir. Och bogvisiret har begått ett brott mot sjölagen. Vilket brott bogvisiret begick, det vet vi inte. Och det här är ju då patetiskt, för ett bogvisir kan ju inte ens en gång begå ett brott. Ett bogvisir är inte en mänsklig varelse, utan det är en det är ett bogvisir rent ut sagt. Men det är ju mörkläggning, så det kan vi inte göra något åt. Jag har paragraf 13 kan ni också se här. Har någon genom brott blivit dödad? Har hans eller hennes efterlevande make, bröstarvinge, föräldrar eller syskon samma rätt som målsägande att ange brottet eller föra talan om det? Det vill säga, jag är målsägande som närmast anhörig till min pappa. Jag är min pappas dotter. Närmare kan man inte komma. Han har till och med tillverkat mig. Jag är målsägande. Om jag dör så är mina efterlevande målsägande för mig. Det vill säga min man, mina barn är mina målsägande. Så dör jag så kan de överta min rätt som målsägare åt pappa. Det här är hur det fungerar juridiskt i Sverige. Och det här kommer från rättegångsbalken som lyder i svensk lag. Det som jag hittade nu som gör mig lite konfunderad, det är då rättegångsbalken som ni ser här, 10:e paragrafen. Nu är den här rättegångsbalken från 1942, så det är väldigt liksom gammaldags skrivet. Men ändå, vi får tänka logiskt. Använd hjärnan, tänk logiskt. Paragraf 10 så står det så här. Bestämmelserna i 8:e och 9:e paragrafen om rätt för målsägande att väcka åtal eller överta väckt åtal gäller inte i fråga om brott som i utövningen av anställningen eller uppdraget har begåtts av 1. statsråd, det vill säga politiker, 2. justitieråd, 3. någon av riksdagens ombudsmän eller den som har tjänstgjort i hans eller hennes ställe, 4. någon annan befattningshavare mot vilken enligt riksdagsordningen eller annan författning endast något av riksdagens utskott eller annat riksdagsorgan är behörigt att besluta om åtal för sådant brott. 5. Justitiekanslern eller den som har tjänstgjort i hans eller hennes ställe. 6. Domare eller generaladvokat i Europeiska unionens domstol. Wow, säger jag. Har jag nu hittat ännu en lag som på sitt sätt är samma lag som lagen om abolition? Då visar det sig att det kan ju också vara den här lagen då som beslutar att ingen rättegång får utföras i svensk domstol. För man får alltså inte väcka åtal mot någon av de här människorna. Oavsett vilket brott dessa människor har gjort så får man inte väcka åtal. Så nu kommer man fram till då att det finns både lagen om abolition och så finns det den här då, 10:e paragrafen i rättegångsbalken. Så att frågan är ju då vilken lag använder sig svenska staten av när det gäller Estonia-katastrofen. Och det är då det här jag kämpar för. Och i mitt fall då, återigen, jag slåss för hanteringen, den 28-åriga mörkläggningen av katastrofen. Folk är också förbannade för att jag säger att jag inte bryr mig om orsaken till katastrofen. Självklart gör jag det. Men alla konspiratörer i Sverige som skriver böcker, har tv-serier eller vad säger jag, YouTube-kanaler, för att enbart lura oss
att tro på olika konspirationsteorier. De håller ju redan på att konspirera om orsaken till katastrofen. Så varför ska jag ge mig in i den debatten? Det spelar ingen roll hur människor dör, om de drunknar, blir skjutna, är med i en krigshandling, sprängs i terrordåd, sprängs på grund av en missil. Det spelar ingen roll. Alla människor i världen har rätt att bli omhändertagna och begravda. I mitt fall, min pappa, om han nu var med på båten och om han nu är död, så vill jag alltså begrava honom. Jag får inte begrava honom. Jag får inte omhänderta hans kvarlever för svenska staten. Det är det jag slåss om. För oavsett hur min pappa dog eller om han dog, så har jag rätt att få begrava honom. Det är jag som ska bestämma det. Det är min pappas kvarlevor. Det är inte statens kvarlevor. Här är då själva grundpoängen. Och nu hör ni att jag är arg. Jag får så mycket skit för det här så att det är helt sjukt. Det enda jag vill, det är begrava min pappa. Och varför ska hela eller stora delar av Sveriges befolkning överhuvudtaget bry sig? Jag får väl begrava min pappa om jag vill. Vad är problemet? Och såklart, problemet är ju då de här så kallade kontrollerade opposition. För de vill inte att jag pratar. Jag ska inte få prata om att jag vill begrava min pappa. Sen har vi då vissa snälla, som låtsas att jag ska få prata om att jag vill begrava min pappa. Och ni som har följt min kamp vet ju att jag har fått prata om det här i vissa så kallade alternativ media. Och även så kallad alternativ media. Men det kommer till en punkt när jag inte får prata mer. När de blockerar mig på alla sina sociala medier för jag ska inte få yttra mig. Och här, det här är det svåra i det här med kontrollerad opposition. De ska ju inte ens låtsas om att de finns. Och jag visste inte ens en gång att det fanns något som kallades så. Men så är det. Vi ska titta lite på opposition. Vi ska titta på opponera. Jag är ju då inte kontrollerad opposition. För jag vet inte vem som skulle kontrollera mig. Om det är min pappa, han är död. Om det är min mamma, hon är också död. Om det är, vad säger de att jag är? Jag kommer från MI6, någon brittisk underrättelsetjänst. Varför skulle de kontrollera att jag vill att min pappa ska bli begravd? Jag förstår inte poängen. Vem skulle kontrollera mig att jag vill begrava min pappa? Jag vet inte. Men det hittar de på i varje fall. För bort ska jag. Jag ska inte få yttra mig någonstans. Så jag är alltså en som opponerar mig och då är jag en människa i opposition. Då finns det opposition, alltså människor som opponerar sig som inte är kontrollerade utan de opponerar sig mot att plastpåsarna är för dyra, att hundarna bajsar på gatan. Man kan opponera sig om precis vad man vill, det är vår rätt att opponera oss och för det är vi inte kontrollerad opposition. Men sen finns det de som opponera sig som är kontrollerad. Det vill säga de kanske styrs av politiska partier. De kanske styrs av underrättelseverksamhet. De kanske styrs av frimurare. De kanske styrs av religiösa samfund. Vad vet jag. Jag har aldrig hört talas om kontrollerad opposition. Men jag förstår idag att riksdagen är en kontrollerad opposition. Det kan vi alla se idag. Förra gången, nu är inte jag politiskt intresserad men som sagt jag har ju någorlunda logiskt tänkande kvar. Vi kan se det idag, vid förra valet hade vi en statsminister som heter Magdalena Andersson. Hon är socialdemokrat. Idag har vi en statsminister som heter Ulf Kristersson och han. Och så har vi dessutom förresten en sverigedemokrats grupp som inte får vara med i regeringen. Men statsministern heter nu då Ulf Kristersson. Ulf Kristersson ska då föreställa moderat. Vi ser idag att oavsett vilket politiskt parti vi har så är alla politiska partier detsamma. Det betyder att alla politiska partier som inte är i regeringsställning de sitter i riksdagen för att låtsas opponera sig. Det vill säga vad man kallar kontrollerad opposition. Det här upptäckte jag väldigt tidigt i samband med en människa
inom Sverigedemokraterna som heter Björn Söder och en kristdemokrat som heter Mikael Oscarsson. De tog upp i riksdagen, får man då prata inför riksdagen i, nu tappar jag namnet på det, vänta ska jag se här. Interpellationsdebatter kallas det för. Det vill säga att riksdagen sitter i riksdagshuset eller var de nu sitter och så debatterar de olika interpellationer. I mitt fall så var jag där och lyssnade tillsammans med min make. Det var en interpellationsdebatt mellan då kristdemokraten Mikael Oscarsson och socialdemokraten Mikael Damberg. När man hade pratat klart då, kristdemokraten hade anklagat Damberg för att ljuga, så pratade jag då med Mikael Oscarsson efteråt. Och så sa jag, åker du nu till polisen och polisanmäler det här? Oscarsson började steppa och vart alldeles svettig. Då visar det så här att när man har en interpellationsdebatt, det är ungefär som att skriva ett inlägg på Facebook. Det är ju ingen juridisk handling. Det är inga poliser som sitter och utreder interpellationsdebatter eller Facebookinlägg. Och då förstod jag, och likaså gjorde Björn Söder en interpellationsdebatt. Alltså det här handlar bara om Estonia-katastrofen. Där han krävde att nu jäklar ska ni berätta sanningen. Och det var ju ingen som brydde sig. Och inte heller Björn Söder, för han polisanmälde inte heller någonting. Så då förstod jag att människor som är i kontrollerad opposition, de sitter bara och opponerar sig på i interpellationsdebatter eller i tidningar, Svenska Dagbladet, DN, Expressen, Aftonbladet eller på Facebook eller YouTube-kanal eller Instagram eller whatsoever. De opponerar sig på låtsas. De polisanmäler ingenting. De påstår att oerhörda brott har begåtts. Och det gäller ju då både Estonia-katastrofen, Palme, Anna Lind, ja, allt möjligt. Alla möjliga sorters brott. Men ingen polisanmäler ett enda av dessa brott. Då förstod jag, när jag pratade med Mikael Oscarsson och Björn Söder, så sa jag så här. Om ni ser en flicka bli våldtagen i tunnelbanan, skriver ni det på Facebook? Tar ni upp det i en interpellationsdebatt eller polisanmäler ni det? Bägge två sa att de skulle polisanmäla det. Och då ställde jag frågan, hur kommer det sig att ni inte polisanmäler ett enda brott avseende Estonia-katastrofen? Då blev det tyst. Då förstår jag att människor som är kontrollerade att alltså kontrollerad opposition, de polisanmäler ingenting, för det är inte deras, det är inte det de vill. De vill inte att sanningen ska komma fram, utan de vill bara låtsas opponera sig så att befolkningen tror att någon opponerar sig. För Sveriges befolkning är en ganska lat befolkning och vi orkar inte opponera oss, utan vi hoppas att någon annan gör det, så slipper ju vi opponera oss. Så är själva så fungerar opposition och rätten att opponera sig. Alla har rätt att opponera sig, men vissa orkar inte opponera sig utan tror att någon annan opponerar sig. Därav händer ju inte mycket i svensk samhälle eftersom ingen orkar opponera sig. Man kan alltså säga att kontrollerad opposition är något som behövs i ett land för att lura befolkningen och tro att det är någon som opponerar sig. När det gäller politik så har vi kontrollerad opposition, det vill säga olika politiska partier, för att Sveriges befolkning ska tro att vi har demokrati. Vi ska tro att vi röstar på ett parti och det partiet vinner då och får styra landet. Och idag kan vi se dem med Sverigedemokraterna. Vi röstade, eller vi, inte jag, men de som röstade i Sverige röstade på Sverigedemokraterna och de blev då Sveriges andra största parti. Trots detta, i vår demokratiska rättsstat Sverige, som där svenskarna har röstat på Sverigedemokraterna, så får inte Sverigedemokraterna vara med i regeringen. Detta är för att vi ska se att det är ingen demokratisk rättsstat, utan det är någon annan som styr vårt land. Det är inte vi som röstar. Så oavsett vad vi röstar på, så är det någon annan som beslutar
hur landet ska styras. Och detta borde alla människor kunna inse. Röstar man på ett parti som blir näst störst i landet, då ska det partiet utse vilka de vill samarbeta med. Det fick inte Sverigedemokraterna, utan det vart Moderaterna, som alltså inte är Sveriges näst största parti. Det är de som fick bestämma vilka de ville styra med. Och då ville ju inte de styra med Sveriges näst största parti. Så Sveriges näst största parti fick inte vara med och leka i vår regering. Utan de sitter då utanför regeringen. Jag har även blivit utsatt för vad man kallar då kontrollerad opposition av en författare som heter Marcus Birro. Marcus Birro lovade att skriva min bok som, alltså jag ska skriva en bok som anhörig till ett offer för Estonia-katastrofen. Då visar det sig, och det här är en egen historia, men för att ni ska förstå hur jag har blivit drabbad av, alltså jag skulle säga nu kanske närmare 30 personer som ska ha bort mig från det jag pratar om, alltså hanteringen av katastrofen. I fallet med Marcus Birro så skulle han skriva den här boken då, och nu visar det sig att hans uppgift var att förhala att inte boken skulle bli skriven. Han var bland annat bästa kompis med Mona Sahlin. Och det här borde jag ju ha räknat ut, men ja, man är blåögd och jag har ingen aning om. Jag hade ingen aning om. Den här mörkläggningen är alltså så oerhört omfattande. Så man förstår inte det som en vanlig människa. Alltså man kan inte få in i huvudet hur stort det här är. Och jag vet ju inte ens om vad det är man mörklägger. Men det finns alltså människor som mörklägger även själva mörkläggningen. Så det är en oerhört stor, alltså en oerhört stor omfattning av allting som jag inte förstår mig på. Men jag vet nu att så är det. Men då ska vi ta Marcus Birro. Marcus Birro började då säga, när jag förstod att han ljög och bara lurade av med pengarna, då förstod jag att då ville han ta upp att jag var en rättshaverist. Då ska vi prata om rättshaverister, som också är ett intressant ämne som inte heller någon pratar om. Jag är målsägare. Jag har förlorat min pappa. Därmed är jag då målsägare. En målsägare kan aldrig bli en rättshaverist. För jag har rätt att kräva att jag vill veta om min pappa dog, hur min pappa dog och när han dog. Det har jag rätt i svenska juridiska systemet. Det är min mänskliga rättighet. Därav kan jag aldrig bli kallad rättshaverist. Däremot människor som inte är målsägande, det vill säga sådana människor som vi kan ta då Jutanerv och hans polare, som nu polisanmäler ju de aldrig något, så de blir ju aldrig rättshaverister. Men jag vill säga så här, att de sitter och ältar om Estonia-katastrofen, om Palmemordet. De är inte ens målsägare. De har ingen juridisk rätt att överhuvudtaget yttra sig. Så vad är poängen? Om vi tar Palme till exempel, så är hans målsägare hans hustru och hans barn. Hans hustru är död och hans barn gör ingenting. De polisanmäler ingenting. De vet antagligen Palme-historien och behöver ju då inte polisanmäla det. Men annars är det bara de som får polisanmälare. Och Palmes föräldrar och Palmes syskon. Nu vet jag inte vilka som finns i livet. Och jag har inte heller tagit del om något vad gäller Palme. För jag är inte målsägare, så han är inte min pappa. När det kommer till Estonia så handlar det här om min pappa. Alltså är jag målsägare och alltså är jag intresserad. Men jag förstår nu att kontrollerad opposition måste se till att antingen göra att alla i Sverige ska tro att jag är en foliehatt och hittar på lagen om abolition helt själv. Eller då att jag är en femte kolonnare, det vill säga att jag är någon form av spion som kommer in här nu och någon bestämmer, kontrollerar mig att jag vill begrava min pappa. Så sjukt är det.
Och som sagt, det är bara för mig att acceptera att så här sjukt är det. Och det krävs att det är så här sjukt. För annars kan inte en 28-årig mörkläggning fungera. Det enda jag kan beklaga, det är ju dessa människor och den ondska de då begår mot svenska folket. För inte nog med att vi blir lurade då av mainstream media, utan alternativ media och alternativ media, de fortsätter lura oss precis på lika sätt som mainstream media. Och det är väl det mest beklagliga. Så jag säger igen, den enda man kan lita på idag, det är en själv. Jag vet vem jag är. Jag vet vem min pappa är. Jag vet inte om min pappa var med på fartyget. Jag vet inte om min pappa är död. Men det är det jag kämpar för att få veta. Nu ber jag om ursäkt att jag lät så arg, men det här tär på mig. Att folk antingen är så, ursäkta uttrycket, dumma i huvudet. Eller att alla som kontaktar mig är någon form av kontrollerad opposition. Det svåra är också att du vet inte vem du har att göra med. För de som är kontrollerad opposition är otroligt duktigt utbildade. Otroligt duktiga skådespelare. Så att det är svårt att förstå vem som lurar en. Med detta sagt tänker jag nu att jag ska inte vara med i några fler YouTube-kanaler, utan jag kommer bara synas på min egen kanal. För här får jag prata som jag vill. Här får jag ha de teorier jag vill. Och jag får prata om den sanning och den verklighet där jag strider. Det vill säga inte på internet, utan i det verkliga livet. I svenskt rättssystem. Tack för att ni tittade. Hej då!